De här ska alltså bjuda er, kära publik, på ett fantastiskt turnéspel. Men det de inte vet är att jag precis har fått ett kryss i turnéspelet för att eventuellt överta på Klosters slott från Wrangel. Det är representanter för familjen Brahe. Jo, 3 stycken mot 4. Så vi ser hur det här går. Och jag ber riddarna inta sin plats. Så kan turnéspelet börja. Och det vi börjar med, det är kvintanränning. Så tar artigt på sina motståndare. Ridderlighet är ju viktigt. Jajamensan, nu går den till. Men nu får ni inte stånd, men nu ska ni låta. Ja, gott och väl. 3 också. Kom igen nu, publiken! Bra. Den har det. Jajamensan, den där träffen, den var inte nådig. En vild spritsing som... Kom igen nu, publiken! Heja på lite grann på Silverbocken! Inga problem med träffen. Men hur gick det där till? Och hur låter ni då? Och godkänt efter det här också. Ja, det blir 2 varv på kvintan. Det här går ihop. Och frånträff. Jajamensan. Så är Patrik. Och han är också publikens huvud. Kom igen nu då! Ska vi se om han har fått ordning på... Vi ska veta att det är... Nej! En liten ring! Hur kan man missa en stora på en minsta ringen? Håll igång lidarna, det behöver man. Vidare Silvertrana. Nu samlas det blir 2 ringar där, en stor och en liten. Silvertrana. Ja, lite först, lite bra det. Och Silverbocken klarar sig ganska bra själv också. Så där man kan misstänka att det är ett svärd. Nej, det är ett spritsgister. En pinne med otäcka kedjor på. Det här är ett hemskt vapen. Silvertrana! Kom igen nu då, publiken, jag hör er inte! Jajamän, 2 träffar för Silvertrana. Det är nummer till Silvertrana. Ja, då får jag fylla med den. Det här var inte 3 fjärrar. Riddare Silvertrana mot kudde nummer 2. Ja, det gick bra det också. Jajamensan, perfekt. Man går runt i det andra bordet. Skäller lite grann, hånar de andra motståndarna lite grann kanske. En träff och en ny bättre nu va? Vi ska grilla korv, jajamän! Ni grillar korv där, det är jättebra ju!
Båda har brutit sina lansar. Återigen lider ridarna på egna tecken. Svarta Korpens häst har lite egna saker han ska göra där borta, ser jag. Så, då är han klar. Och här kommer de! Gör om och gör rätt, skulle man väl kunna säga där då. Det är Nyland. Eller bara får hästen att vända sig in i bränna banan. Då kör de igen. Nu bröt båda lansarna. Det innebär att det är 2-1 till. Svarta Korpen träffar. Peter. Och då gör han. Jajamensan, vilket träff. Sir Patrick träffar. Så. Det är bara avgör. Så har vi kommit att den ser sig. Och ju 25% mer än vad det blir. 4 emot 3. Och på 7 andra plats. Svarta Korpen, Silverbocken och Ulrika. Då ska vi bara låta er, kära publik, avgöra vad ni anser ska vara dagens riddare. Jag kommer att presentera dem vid namn. Och när jag ropar upp eller nämner er favorit, då skriker ni så mycket ni kan överhuvudtaget. Och när jag presenterar de andra då håller ni naturligtvis ruten helt enkelt. Så att jag har lätt för att höra. Och jag börjar med riddaren närmast slottet. Sir Patrick! Och den mörka riddaren. Svarta riddaren! Jag hade i alla fall mamma, pappa och kusinerna här. I grön grönt, Peter den store. Svarta guld, Svarta Korpen. Silverbocken. Ulrik. Jag ska säga hela namnet. Vi tar om det där. Ulrik Räv av Rönne Lilja. Jag är ganska övertygad om vad jag tycker. Ställa massa fantastiska frågor som man försöker svara på. Så att ni är välkomna fram till slottet sen. De kommer att rida dit och ställa upp där. Ett ärevarv först, ja. Allihop från Nordic Knight, så hemskt mycket för er. Ni har varit en fantastiskt bra publik idag. Hoppas att ni har haft lika roligt som vi har haft. Om ni åker hem härifrån så ta det försiktigt, kör försiktigt. Hoppas ni får en trevlig eftermiddag. Tack ska ni ha.